Idag så kommer mer än hälften av fisk och skaldjuren vi äter från fiskodling, också kallad vattenbruk. Och på grund av behovet av att föda den växande globala befolkningen kommer andelen odlad fisk att öka. Fisk och skaldjur är ett bra val, nu och i framtiden. Fisk och skaldjur är det mest effektiva animaliska proteinet och har ett lägre koldioxidutsläpp än fläskkött och nötkött. Men fiskodling kan också innebära nackdelar. Om den inte görs ansvarsfullt så kan fiskodlingen skada miljön och djurlivet. Aquaculture Stewardship Council, eller ASC, är en internationell, oberoende, icke-vinstdrivande organisation som sätter standarder för ansvarsfullt vattenbruk. Mer än 2000 organisationer, forskare och branschexperter har utvecklat ASC-standarderna. Odlingar som vill bli certifierade får inte skada miljön, oavsett om odlingarna ligger i floder, sjöar eller havet. En oberoende utvärderare säkerställer att odlingar minskar användningen av kemikalier och antibiotika, att de använder foder från ansvarsfulla källor, att vattenkvaliteten bevaras och att sjukdomar förhindras. ASC-standarderna tar också itu med sociala konsekvenser. Tvångsarbete, barnarbete och diskrimination är förbjudet. De anställda har säkra arbetsplatser och får rättvisa löner. Odlingar måste också ta hänsyn till lokalbefolkningen, anställa lokala arbetare när det är möjligt och bevara tillgången till viktiga resurser, såsom rent vatten och fiskevatten. Vill du stödja fiskodlare som agerar ansvarsfullt gentemot lokalsamhällen och miljö? Välj det gröna ASC-märket när du handlar fisk och skaldjur eller när du äter ute.